Ja. Säftis. Hästis. Festis. Nej, jag tänkte på det när jag såg den, After Eight. Det är så jäkla god choklad. Ja. Mamma. Ja. Hon är ganska tråkig att köpa till. Den ska bara... Ja, vi ska lösa det. Ja, finns det redan eller vadå? Jag köpte. Ja, är du säker? Ja. Mm. Jag är alla olika färger. Ja, vet du fåglarna om du vill det. Framförallt extra mycket rosa. Åh, oh, Lypsyl. Det ska jag ha. Och jag ska nog ha det äkta Lypsylet. Jag orkar inte ta sönder mig i alla fall. Oj. Då måste du blondera det först. Nej, inte för salen på mig. Jag ska inte utsätta det för fler färgringar. Det kommer ju gå åt, älskling. Ja. Nej, inte... Du, kolla den budda här borta. Nej, men budda här borta. Kolla på den. Den här. Eller det är inte budda så, men... Men den tyckte jag däremot var häftig. Synd att det inte var fyra. De har haft det som en sån här adventsljusstake. Ja, men vi kan ju vara ovanliga. Ha fem istället. Ja. Och en sån. Stora här. Ja. Synd att inte det var en Apollo. Ja, vad var det? Kommer. Ja, de var lite hårdare kanske. En pläd. En pläd.
pappan ska beskriva hur mitt rum ser ut. Och så skulle jag måla en skiss hur mitt rum ser ut. Du vet, jag bara, hur ser mitt rum ut? Så jag började måla upp lite möbler, lite här och var. Och bara, men jag måste kolla på mitt rum när jag kommer hem. Ja. Jo. Här har du hela Moomin-serien. Kan du säkert? Tror du inte det? Jag funderar på att kolla på tavlet. Är ja, det? Så nu är det där. Ja. Nej, går vi så vet du det. Där har du hela Mumin bakom mig. Och de kanske har en sån här kanna, du vet, du vispar skummad mjölk. Jaha, du menar en sån stor kanna? Ja. Eller är det samma kanske? Nej. Det är 20% rabatt på hela mattavdelningen. Va? Jag ska köpa en matta. Den vill jag ha. Kristallkronan är julklapp här. Jaha, jag tror du menar bilvägen där. Nej, 40 000 bär det. Ja, men vadå, då köper jag den här imorgon. Jag ska bara gå av bilen. Jag kan köpa bilmattan till dig. Det kan jag. No. Ett par mysiga. Ja, köp såna här till Lisa. De. Lisa? Ja. Vad mjukt.
en sån och tog av farsan. Ja. Daddy. Men de här var snygga. Reklamsamarbete med Önskefoto och Bassador har jag fått klickat hem en fotobok med alla mina härliga minnen från semestern i somras. Jag tickar in här hur jag gick tillväga, men jag började med att ladda ner appen Önskefoto i min telefon och sedan la jag in alla bilder som jag ville ha med i min fotobok. Och sedan så valde jag vilken fotobok jag skulle ha och hur många bilder på varje sida, eller om jag vill ha text eller lite sådär. Så det har jag gjort nu, och jag har fått hem den. Jag har öppnat, jag har kollat och jag älskar den. Så då har jag valt ett sånt här omslag med AC-familjen, så jag har skrivit Ungern 2022. Sen har jag valt lite olika. Så här börjar ju liksom våran resa till Ungern. Och sen har jag fyllt på med liksom 4 bilder. 6 bilder. Och lite blandat. Här kan man välja 3 bilder. Man kan även välja så att man fyller i text här i det vita. Och färger och dekorationer. Och ja, jag älskar det. Älskar såna här böcker. Och det blir kanske lite mer att man tar fram en sån här bok eller har den framme och bläddrar i den, en massa fotoalbum, och det ligger liksom jättemycket bilder. Åh, så gott. Så sån bok valde jag att göra, och med det vill jag säga. Så med det vill jag säga, det är väldigt enkelt att göra den, och leveranstiden var väldigt, väldigt snabb tycker jag. Och det är perfekt att ge bort i present. Det uppskattas ju väldigt mycket, jag har gjort flera såna här böcker. Så med rabattkod JULVASS22 så får ni 50% rabatt på en fotobok som ni skapar själva, eller även en kalender. Så in och kika, jag lämnar i beskrivningen nedanför lite information och sådär. Så ja, gör som jag. Perfekt julklapp. Tips, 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 tips. Jag har en gästbok. Det klappar ju här i alla fall. Jag sa att jag skulle vara här. Jag kanske vill att jag ska hålla dig i handen, Clara. Get it out.
Du vet, jag känner att jag är lite för stor för att gå här. Ja, nej. Jag blir aldrig rädd. Kolla hundar med munnen uppe. Nej. Ja, men vi ska inte köpa den idag, du får önska dig den i jul. Jo, till jul får du önska dig. Pissviket ansikte. Jo, men du är med. Kolla här, bara bad och grejer. Favoriten. Hon har redan sett förra gången. Du kan köra. Den var ju så här. Du sa att du borde ha en. Just det, när du var med. Ja, nej, jag har sett det. Jag har varit här innan. Har du fått post? Men du, vad är det här? Alltså, det är en lussekatt. Nej, det är en pepparkocka. Jag ska sätta ut det på min dörr så vill ja. ni med någonting så får ni bara ringa. Eller skicka post. Nå, Pelle, hur vill du ha det? 1500? Så älskar du mig för alltid. Nej. Drömmen. Nej, precis. En helikopter. En helikopter. Nej, kolla här. Det är tomtens små skor. Vi skulle kollat efter en vit fyrkant i låda så vi kunde utöka hyllan. En sån ska jag ha i grannen, en popcorn. Kolla, det är sån här glas. Räkta glas. Ja. Kolla här, tänk om en sån gran. Så fin. Ja. Mycket finare. Du ska inte skaffa en sån när vi har flyttat. Ja. Då ska man
Är du fascinerad? Det var ju lite kul. Men det är inte värt priset. Nummer ett. Nummer 299. Ja, det kostar väl en andra. Jag går och testa. Vadå? Trycker ner alla grejer. Jaha, nja. Vadå? Kom och gå och trycker ner alla grejer. Jag blippar något. Ja, men det får du om du vill. Jag blir på hur mycket kostar. Mångo. En sajolajta alligator. Jag vill säga. Nej. Hon som dansar. Nej. Det gör det faktiskt inte. Vad är det nu? Ja, då går du och kollar. Jag går framåt dit också. Varför lät du så arg? Jag går framåt hit. Så. Mamma. Ja? Pengar. Ja. En liten lyg det. Vad är det? Sprutor. Sprutkött. 10 spänn. Nej, 99 står det ju där. Vad konstigt. Varför står det 10 där då? Aha, det var ju dumt. Du, den kanske du ska köpa till mig, Pelle. Rätting. Ja. Ja, det är bara läsa, Pelle. Vad står det där? Äsch. Jag säger äsch på den. Vi tar svarta då. Men vi tar svarta, det är snyggare. Det är som att ni är lite arga. Du, kolla här. Toapappret, älskling. Men du, kolla här. Gulesåpe, 90 kronor. Du vet, det här är ju som att komma till himmel och rike. Ja, det är löjligt. Ja. Ring Mariella och fråga. Hon gillar typ choklad så, men skulle vi plocka smågodis eller? Ja. Var du tatta? Var du tatta? Jag kommer. Så då. Räcker det? Vad sa du? Nej, det tror jag inte. Vart då?
Ja, det är det. Herregud. Snacka om snusklubben. Jag tror hon gillar MM också. MM? Ja. MM, ja. Jo, det var sån jag menar istället att du tar. För det är Milky Way att du blandar. Ja, det kan vi ta. Oj. Är det det? Ja. Oj. Och kolla här. Det är nog också så här Frosty Sloop i lite utlandsställe. Ja. Kolla här, har du såna äckliga drycker? De är jättegoda. Oh, men kolla här då. Gott. Det vet jag inte. Är det inte sånt som vänner och det här? Smaken och sånt också. Tror du det? Ja. Vad ser du det då? Behind the... Vad sa du? Där borta.